Vad gör du, din lilla buse? Tack för att ni kollat! Linka, subscriba och sådär! Subscriba på Whippet! Vad? Den hästen dock. Hörru. Jag tror att han inte får så mycket luft där under. Men hej gott folk, välkomna ska ni vara till en sprillans ny video här på min kanal. Vi ska ta och det första vi ska göra här idag är att hoppa ner. Vänta, får jag ens, jag vet inte ens om jag får den beamen här nere, gör jag det? 11, 10, 9, nej den försvinner här nere. Åh nej. Jag tänkte vi skulle ta och fixa lite. Oh my god. Jag sticker härifrån igen. Vi ska fixa lite sten. För vi ska till the end. I förra avsnittet så... Här får vi den. Nice. I förra avsnittet så dödade vi draken. Så vi behöver fixa en massa sten. För vi ska till the end igen. Och... leta efter en elytra. Och då behöver vi ett helt jättegäng med sten. För vi kommer förmodligen behöva bygga oss superlångt mellan de här öarna och skit. Men vännen, du vet, det här är bara onödigt. Du vet precis hur det här kommer gå. Så dumt. Så vi behöver massvis med sten så att vi kan bygga oss till de här olika öarna i the end. Utan att ramla ner och dö såklart. För det är ju inte optimalt att ramla ner och dö. Är faktiskt jätteoptimalt. Så det är därför jag är här. Jag fixar lite sten gott folk och så sticker vi dit. Vad gör du, din lilla buse? Sensuellt. Jag griefar bort Jinx jävla clayform. Va? Ja. Den är i vägen på min gård. Jag kan inte ha det så. Han kommer bli ledsen. Ja, jag lägger dig i en kista här. Och så får han bygga en ny. Det var jag som blev ledsen först för han byggde på min gård. Du bara tog ner hela hans farm. Vet du hur länge han stod med den? Ja, det kan jag tänka mig. Men det är fortfarande på min sida. Åh nej. Han använder den inte längre. Jag har inte sett den här användas på 100 år. Ja, men bra. Då kan han göra en till video. Gör om min lerfarm. Gör lerfarmen igen för UFO förstörde den. Ja, jag hade tänkt att bygga någonting runt min lilla fårfarm här. Ja, låt mig höra. Ett helt får, eller? Ja, det är exakt det jag ska göra faktiskt. För jag har så jävla mycket ull där nu, så jag ska bygga ett stort får faktiskt. Snälla, gör den lite detaljerad då, så att det inte bara står en vit klump. Det kommer bli ben och ett ansikte och en kropp. Ja, ah, som ett får ser det ut alltså. Ja, jag måste bara hitta rätt färger. Jag måste kolla upp på Google. Men det är ju rosa i munnen och sen är det svart. Color lite code. Ja, ah, precis. Men det borde, ja men något bärst till huden. Så där är ju vit ull egentligen bara. Runt. Ja, det ser inte riktigt ut som ett får just nu. Nej, det här ser ut som en Creative World-grej. Låt mig gissa. Så ska du göra bajshålet på fåret så den spottar så den bajsar. Ja, det vore faktiskt jätteroligt. Men det här är ju mitt, jag tror inte det kommer gå. Det får bli typ pillevippen istället. Ja, okej. Okay. Men i alla fall, jag ska leta efter en... jag ska ut och leta efter en liter. Åh jävlar, lycka till! Tack så kommer jag se dig flyga omkring här sen då. Ja, eller dö, det brors, det... Ja, det vet man aldrig. Okej. Okay. Jag kanske dö. Lycka till! Hejdå! Vad jag skulle göra? Jo, gott folk! En sak vi ska göra innan vi letar efter elitan. Bara för att det är coolt och jag har lust att wasta lite nether ingots. Eller en nether ingots. Och det är dumt för att jag har så mycket annat jag borde lägga mina nether ingots på. Men! Titt här! Hur fan gör man det här? Åh nej, måste jag ha en sån också? Brä. Den här blev dyr helt plötsligt. Serious dedication! Det är alla waste. Det är så waste av nether ingot. Det är helt fjantigt. Det är så fjantigt.
Det är så waste att lägga nederingot på en hoe. Ja, det är så jävla sjukt. Varför? Ja. Man är ju lite, lite dum i huvudet då. Ja, lite dum i huvudet faktiskt. jag tänkte jag skulle sticka till goldfarmen först. Vi behöver ladda upp våra verktyg och våran vårt gear. Vi behöver få det till att bli helt igen. Och det gör vi ju uppe på våran guldfarm, så jag ska sticka dit nu. Och då kan jag passa på att visa er den här fina manicken som jag har byggt här då. Min lilla rälsmanick. Kommer jag fram här och så kanske jag vill hoppa av här för jag vill gå upp och kika looten. Då stannar jag automatiskt här. Men låt oss säga att jag inte vill gå upp och kika looten, utan jag vill faktiskt hela vägen upp till farmen. Klickar man på den där. Och så kommer man ingenstans för att den åkte för långt ner den här gången. Förbannat. Jag behöver ta bort en räls eller två här så att den inte kommer för långt ner. Det där var dumt. Tanken är att man ska liksom åka förbi här då. När man klickar på knappen. Och så åker man här, här, här. Och så kanske man inte vill åka upp ändå. För ni vet, man kanske ångrar sig. Så då stannar man här igen. Men vill man åka upp, trycker man på den knappen. Och sen åker man hela vägen upp. Det här tar typ 30 sekunder. Så kommer man hit upp. Voila! Så stannar den här. För sen kan man åka härifrån. Men det vill vi inte göra nu. För nu ska vi få XP, gott folk. Nu stackar vi för. Jag tror bestämt att det här räcker faktiskt. Ska vi hoppa ner? Nej, jag kan visa hur den funkar. Så. Man klickar på den där rackaren. Swish! Och så åker man vidare. För man landar på den där kanten där borta. Sen kommer man hit. Och så får man bestämma om man ska hem eller inte. Jag vill inte hem än. Så jag åker upp hit och hämtar XP-blubbar. Ja, ja. Den är nästan felfri. Det var bara ett ställe som den inte funkar på. Det var där. Och den funkade där igår tills jag byggde om den. Och nu funkar den inte längre. Så jag behöver flytta en rail, tror jag. Jag tror det är en rail som är felplacerad. Jag tror att jag har stått där uppe nu i 5 minuter kanske. Jag vet inte ens om jag har stått där uppe i 5 minuter faktiskt. Frågan är varför jag inte stod med lootingsvärdet. Det var dumt. Men den är nästan full igen. Det är helt sjukt vad effektiv den där är. Okej, nu ska vi se. Då stoppar vi den där och så håller vi den där tills de är lagade. Och sen byter vi ut dem så att vi lagar alla våra saker. Så. Den lagas och den lagas. Eller? Ja. Kolla, vet du. Den är färdiglagad. Då kan vi byta ut den mot den. Och när den här blir färdiglagad så byter vi ut den mot... Nej, vi kan liksom byta ut den redan nu. Så. Det går så snabbt. Det går så snabbt. Det är så sjukt mycket XP också. 5 minuter där uppe är mer XP än vad... Ja, det är ju helt galet. Undrar om vi kommer kunna laga alla våra saker. Wow. Det enda som vi inte har lagat än, det är den där. Och det är för att det inte är mending på den. Kolla. Alla våra saker är fullagade. Ja, det är lite crazy bananas är vad det här är. Nu behöver jag inte mer XP, men nu fortsätter XP rulla in här. Level 73, och nu går det ju långsamt då. För nu är... Nu går det ju långsamt då, för nu är ju... Alltså level 74, då blir det lite XP per tick alltså. Men ja, vi står här tills vi är klara. Färdig! Level 77. Mer än vad vi behöver. Så, nu ska vi sticka ner här igen. Hej då allihopa! Nej, mer XP är borta. Ja! Du får ligga kvar. Okej, och så funkar det så här. Ej! Och boink! Och så åker man hem. Sjukt smidigt. Jag älskar. Så är det med det. Ni som såg på den här videon vet hur min mobfarm funkar nu. Min XP-farm. Nu, gott folk, ska vi sticka till... Åh! Det här är ju smutt. Det här är ju sjukt smutt. För då kan vi bara hoppa över från ena rälsen till andra rälsen. Och åka vidare till våran end. Till vårat stronghold. I och med att vi ändå är på taket. Vet ni vad jag kom på?
Vet du vad vi har glömt? Som jag kom på när jag var borta vid portalen. Vid Stronghold. Vi har inga raketer med oss. Jag menar, vi förutsätter ju ändå att vi kommer hitta... vi behöver allt möjligt. Vi förutsätter ju ändå att vi kommer hitta en elytra, eller hur? Det är liksom det som är tanken med det avsnittet. Hitta en elytra i Minecraft och hela den här biten. Och har vi inga raketer med oss då? Det är inte bra, för då får vi springa hela vägen hem sen. En annan sak som vi ska ta med oss är en Unbreaking-bok. Som jag vet att vi någonstans la. Men jag kommer inte ihåg vart den var. Vi ska ta med oss en Unbreaking-bok och en Mending-bok ska vi ta med oss, gott folk. Så vi ska fixa lite raketer. Vi ska fixa en Unbreaking-bok och en Mending-bok som vi kan lägga på elytran sen. Och var det här jag la den? Nej, ingen aning vart jag la den. Och så ska vi ta och... Oh, vet ni vad vi ska göra? Ja, jag fixade faktiskt en pilbåge. Det är mycket nu. Det är mycket som händer på samma gång. Vi ska hitta en anvil. Som är här inne, tror jag. Och så ska vi ta och lägga den här lilla rackan. På den. Vi fixar den. Whip its båge. Whip its båge får den heta. Och sen ska vi ta och fixa raketer och sånt. Men vi ses väl igen då, antar jag. Vi behöver mer morötter att komma på. Ah, titta här. 2 stycken morötter för en stack. Det är ingen som har skrivit någon skylt än så länge vad det kostar. Så vi fortsätter med det galna priset. Vi har fixat Firework Rockets i mängder. Hela våran sån rackare där. Vi har fixat Unbreaking 3 och en Mending-bok som vi ska sätta på våran elytra. Det enda vi behöver ha med oss då är en sån här rackare. Det var tur att jag kom på det. Annars hade vi stått där. Fast på andra sidan hade vi med oss en massa järn. Så, då tar vi bort kanske dig. Kan vi ta bort därifrån? Lägger vi till en anvil. Så. Och nu, gott och folkom, är vi redo för att sticka. Den här behöver vi egentligen inte ha med oss. Jag vet inte varför jag har med, men du vet. I don't know why I have so much stuff with me all the time. Typ som den, fast den här vill vi ha med oss i och för sig. Jag tar bort en sån. Vi tar bort lite raketer. Lägger vi dem. Vi kan ha dem i vårt inventory. Vi är redo att sticka, gott folk. Vi ska bara göra lite mera... Guldmorötter. Hur många behöver vi? Vi behöver alla morötter såklart. Så. All of them. Men seriöst. Blev det inte mer än så? Hallå, team. Så. Nu sticker vi till. Det är en så lång process här. Man kommer ju aldrig härifrån liksom. Så. Då är vi äntligen på gång. Finally. Jag tänker att det är dumt att försöka bygga någonting här inne. För vi kommer ju ändå respawna draken igen. För Jinx har ju inte fått achievementen. Och Kev har ju inte fått achievementen. Så om man spawnar in draken igen då så kommer ju saker och ting förstöras. Där har vi en portal. Och där har vi en portal. Den här är väl närmast, va? Tänk att vi gör så här. Varje gång man dödar draken så kommer ju en ny portal. Men frågan är, kan man... Då måste man räkna rätt här också. Det är ju inte vi så duktiga på. Jag tänkte man skulle göra en liten gång upp till den. Skitsamma. Vi gör bara en gång upp. Måste bara se så att det är... Det var fel. Här, det var det. Det var rätt. Ah. Nice! För sen måste vi sätta ut såna här ladders också, tänkte säga. Men såna här rackare. Så man kan flippa ner sig. Boink! Nej, vi ska först bara bygga klart här så att man inte druttar ut där och dör i onödan. Det hade varit jätteonödigt det.
Okej, är ni redo då? Då kör vi. 3, 2, 1. Plups! Hey, remote gateway. Åh, nej. Det är klart att vi hamnar på en... Det är klart att vi hamnar på en ö. Det där kändes ju inte alls bra faktiskt. Vilken tur att vi har med oss Blocks. Frågan är... Kolla här, vet du. Här ser man hur långt bort man är. Frågan... där höll jag på att kolla på någon. Frågan är... Vart man ska gå någonstans. Det är ju skitsak samma vart man går faktiskt. Oh my god. Jag tycker detta är så läskigt. Jag tycker detta är så läskigt. Det räcker att någon kommer och knuffar ner mig här så är liksom dödens död. Oh my god! Eller att man bygger snett och så blir man skiträdd. Det händer ju också att man laggar till ibland. Då ramlar man ner om man håller på så här. Förhoppningsvis så kommer vi hitta en lytra fort idag. Jag vet att var det sist gång, eller var det gången innan det, som det tog så extremt lång tid att hitta elytra. Och någon säsong så hittar vi elytra på typ 5 minuter. Okej. Man vill ju också gärna göra en trappa här nu. För det är ju inte alla som kanske kommer hitta en elytra, så då måste de springa tillbaks igen. Vi gör en trappa här då. Nu ska vi se här. Upp där. Wow. Det är bara öar överallt, gott folk. Det är så mycket öar. Jag hade ju hoppats på att komma till fastlandet här nu. Alltså inte fastlandet, men... Ni förstår vad jag menar. En lite större ö. Så här byggde jag i alla fall trappen upp. Tänker att det kan vara smutt för dem som inte har någon... Någon lytra. Som till exempel jag då. Ifall jag inte hittar en lytra här idag... Då vill jag ju gärna kunna springa hem igen, eller hur? Eventuellt hitta en sån där portal jag kan hoppa in i. Grejen är att de här stackarna... Ska det vara massa öar så här, så kommer de här stenarna som vi har med oss gå åt illa kvickt, alltså. Alltså det här är så snyggt. Det här shadern, eller det här texture packet, eller shadern är så snyggt. Kolla. Titta här. Titta här. Titta här. Nej, det är en sån där liten rackare som inte har en båt. Oh my god. Vilken besvikelse. Ingen båt till Whippet idag. Jag tror att det var så här vi gjorde sist gång. Hittade... Såna här små fort. En efter en. Så jag hittar liksom inte någon lytra. Jag tror att... Det slutade med att Softis fick hitta något med typ... Jag är ute och flyger, gott folk. Tänker vi ska ta och kika lite här uppe och se ifall vi kan hitta någon sån här golot. Har jag seriöst stått och slått? Jag tror jag dödade den där andra kylken med en spad. Hej! Vi fick vår första kylkekäll. Och det är faktiskt någonting vi ska fixa här idag. Minst en kylkekäll till. Så att vi kan göra vår första kylkerbox. Såklart. Gör så här. Slipper vi tänka på det. Nej, vart tog du vägen? Okej. Okay, vår första loot inne i en fortress då. End city. Ah! Diamantsvärd. Det tycker vi om. Sånt här skit behöver vi verkligen inte ha. Ah! Oh my lord! Efficiency 5, Unbreaking 3, Mending. Där har ni en gott folk.
Det är liksom allt det bästa på en och samma shovel. Det är det jag har på den här, fast utan silk touch. Det här är ju faktiskt någonting som vi behöver. Den är sjuk. För jag vill ju ha en... Har vi beetroot-seed hemma? Jag tar med mig det. Jag vill ju ha en utan silk touch, så att man kan få... Alltså, så man kan gräva allt möjligt liksom. Jag skulle vilja ha fortune på en. En med silk touch och en med fortune. För då kan vi få, vad heter det? Flints. Flinta. Flinterunis. Okej, nu då. Nu får vi bara sticka vidare då, helt enkelt. Det blev ingen elytra i det här än sitt. Alltså, rent teoretiskt kan man ju ha superoflyt. För det räcker att man väljer liksom fel väg att gå från början. Och så missar man en... ett... Oh! Oh! Snälla säg att det är en båt där borta. Snälla säg att det är en båt där borta. Rent som sagt, det kan ju vara så att man går åt fel håll. Och då kan man missa en elytra med 100 blocks liksom. Bara för att man går i fel vädersträck. Men det verkar som att vi har haft lite mer flyt idag än vad vi hade sist gång. Okej, vi kan lika gärna bygga oss över där. Sen blir det ju oftast så att den som väl hittar elytran först, den får ju leta upp elytor till de andra. Det går ju obeskrivligt mycket snabbare att hitta en elytra när man har en elytra än att behöva än att behöva hålla på så som jag gör nu. Så det blir väl så att jag får leta elytra till gänget. Om inte folk vill ge sig ut på äventyren då. Hello, UFO! Nej, och så hit... Åh, den träffade mig bak i ryggen då. Dör då! Nice! Fick jag någon? Ja! Då har jag till en hel box här nu. En kylkare box. Okej, okay, så nu sticker vi upp. Sticker vi upp, letar efter golot. Hämtar elytra och sen kan vi flyga. Sen kan vi flyga, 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 flyga. Vi kan flyga i nätter. Jag menar, the end. Blablabla. Blablabla. Förbannat, varför gör jag alltid det här misstaget? Den där sista kommer man liksom inte upp på, för den är dubbelnuggar. Titta, så. Okej. Okay. Gud, vad många ni är nu. Ni är så många här nu. Och ni bara teleporterar överallt. Jag ska se till att döda dem här. Så att jag eventuellt får massa kylkers. Det är så många kylkers här inne. Du driver. Jag vet inte om jag någonsin varit med om så här många kylkers. Sköt jag precis mig själv med en brinnande... Det gjorde jag, tror jag. Nice. Jag tror jag aldrig har varit med om så här många kylkers på samma ställe faktiskt. Fjantigt. Fjantigt. Herregud. Ja, men snälla någon, låt mig vara. Där står du, ja. Så. Man kan ju skjuta de här grejerna också. Ofta du sköt... Åh, öppnade du bara en sekund och du är buggad, tror jag. Ja, du är buggad. Så. Ingen golot här inte. Vad har vi här då? Oh my god, vilken skitlut. Släpp förbi mig nu. Ah, hallå så. Undrar hur många kylkerkälls det ligger... Ofta du är buggad igen. Så. Hur många fick vi nu då? Vi fick... 7 stycken! Då behöver vi en till. Så kan vi... Där ligger den. Där ligger det 2. Oh. Då behöver vi en till, så har vi 10. Där ligger den! Nice!
Så, jag hittar. Hej då! Jag ska vidare nu. Oh my god. Det är för mycket snär. Nej, inte en till! Too damn many! Too damn many! Man kan ju slå sönder de här kulorna så slipper man liksom det här flygandet. Sjukt smidigt. Så. Nej! Oh, so my god! Så träffar du mig med en som... Nej! Det här är the never ending story, gott folk. Så. Oh, inte ett sånt här ställe till. Vart var den där... Ge mig den där. Ge mig. Nu skulle jag kunna ta en sån faktiskt. Ska jag flyga upp utifrån? Så. Vart är båten? Där är båten! Oh my god! Vänta, va? Hur kan inte den vara på sista tornet? Det var en sån specialbåt då. Så, flyga upp med här. Tack. Finns det någon loot här uppe? Det gör det inte, va? Nej, jag tror inte. Finns det någon loot här uppe då? Det här var ett weird ställe. Det här var faktiskt ett jätte weird ställe. Jag måste sticka upp här och se om det finns någon loot. Cocoa beans! Det har vi faktiskt inte, UFO. We have no cocoa beans. Nej, titta här, vet du. Här finns det ingenting. Trodde jag att det skulle finnas loot här då? Ah, du sköt dig på själv igen! Okej. Okay. Vart är båten? Det där är båten, va? Jag hoppas det. Titta där! Där är båten. Vi måste ha med oss drakhuvudet också, såklart. Titta här! Da-da! Sky is the limit! Yay! Noise. Okej. Okay. Åh, en till. En sån rackare. Den kan vi ta med oss. Nu kan vi lämna alla cobblestone här. För de behöver vi inte. Eller vi kan ta med oss det hem. Wow! Diamanter! Okej, okay, det vi ska göra nu då. Såklart. Är ju att plocka fram våran anvil. Lägga den rackaren där. Nej. Ta ut den först. Lägga den. Och sen lägga den. Och sen lägga unbreaking. Bam! Nu tar vi med oss den. För det är dumt att wasta ett anvil. En annan sak som vi ska fixa nu. Direkt. Det är faktiskt... det här drakhuvudet här. För det vill vi ha med oss. Hallå du! Ge mig. Det här drakhuvudet som sitter här borta. Tycker alltid det är så klurigt att... mina dem, men man borde kunna mina den här, va? Och så tar man och inte ha fullt i sitt inventory, för då får man inte upp ett skit. Bort med dig, bort med dig, och så tar vi dig. Ja! Ja då! Nu har vi drakhuvud också, gott folk. Inte för att jag vet riktigt vad vi ska göra med drakhuvudet, men det är coolt ändå. Här är du. Där, så. 16 stycken. Nu, gott folk, så kan vi faktiskt ta och flyga hem redan. Oh my god! Jag har glömt bort hur man flyger i Minecraft. Unbreaking 3, mending. Nu ska vi se, vart kom vi ifrån? Vi kom ifrån... därifrån. Åt det här hållet då. Då är frågan... skall vi flyga förbi och leta efter den elytra till UFO och de andra? Eller ska de få göra det själva? Jag vet ju inte om de vill göra det själva. Det kan ju faktiskt vara så att man vill göra det själv. Så tills dess så tänker jag att vi lugnar oss med det där. De får bara säga till ifall de vill ha hjälp, helt enkelt. Minecraft blir ett helt annat spel när man får tag på elytran. Ett helt annat spel. Det går lite snabbare. Saker och ting är trevliga. Sen är ju det på gott och ont, såklart. Det är ju såklart på gott och ont. Naturligtvis. Oh my god. Var det ingen steg upp där? Nej, det där funkar ju inte.
får bygga lite steg då. I och med att allting blir mycket snabbare så går, blir allting per se lite enklare också. Men förbannat. Gör så här. Uppifrån och ner, och då vet vi att det blir perfekt. Men det innebär ju att vi i teorin skulle kunna göra en liten sån Enderman-farm här i... Jag slängde ut dem, gjorde jag inte det? Åh nej. Jag tror jag slängde ut mina flappy dorisar. Så. Mina flappy doors. Wee! Boink! Vet du vad vi ska göra nu? Vi ska crafta en liten sak till UFO. Vi ska ge UFO en liten grej som gör att det blir mycket lättare att leva i Minecraft. Vi ska bara dumpa våran skit här. Du får ligga där, du får ligga där. Det här är våran golåda, gott folk. Den här är också jättefin. Nu ska vi se här. Har vi grejer så det räcker? Vart är alla grejer? Här. Det enda vi behöver är en stycke kista. Och sen har vi en stycke tulkerbox. Nice! Vad ska han få för färg då? Här. Pink petals. Det var det enda jag hade. Så. Det var den enda färgen jag hade. Ja, det blir ju ingen större skillnad. To be honest. Ja, skitsamma. Så. Han får den. Kom. Nu ger vi den här till UFO. För vi är snälla. Vänta. Vi måste döpa om den först. Jag tror man kan det. Jag hoppas det. Ja! UFOs rosa lilla låda. Lila. UFOs rosa lilla låda. Ha! Jag ger en present till UFOt. Jag ger en present till UFOt. Hallå UFO! Hallå där, din gamle gubbe! Åh, har du raketer? Har du raketer? Ja. Får jag se när du flyger? Får jag se första flygrundan här? Den var ju för nedre, men vi kan säga så. Ja, men... Det är så roligt för att nu gick jag hemifrån och hit upp utan att flyga. Man glömmer ju bort att man har elitran som man... Ja, precis. Men sen så tror jag att man glömmer bort att man inte har så mycket armor också. Ja, det också. Titta här, jag har en present till dig. Nej! En rosa, precis vad jag alltid önskar mig! Ja. Fan vad grymt! UFOs rosa lilla låda. Tack så mycket, det här var ju skitcoolt. Den heter UFOs rosa lilla låda. Åh, jag älskar det. Tack så mycket. Det var en jättebra present. Det var ingen ring i, så du har inte friat den. Men... Nej, jag tänker att du är redan friad. Ja, just det. Den där hjälper ju liksom till lite. Det blir, allting blir lite lättare att slippa springa fram och tillbaka med saker i sitt inventory. Så jävla skönt. Jag önskar att man kunde öppna den i handen bara, utan att sätta ner den. Men det här är ju jättebra. Precis. Det blir lite väl moddat då kanske. Fan vad gött. Man skulle ha egentligen bara såna här i min lilla... I min lilla hemliga grej där så skulle man bara kunna ha så. För det är ju lite mekaniskt. Kommer ut sådana här istället. Det är väldigt mekaniskt. Ja, jag borde fixa sådana. Och sen typ göra dem gråa eller orangea som koppar. Exakt. Cool. Eller bara, du vet, svarta. Ja, det är cool som kastavalv. Vita. Svart som min själ. Som min framtid. Som min karriär på YouTube. Ja. Nej, men nu ska vi inte vara såna. Nu ska vi inte vara såna. Men i alla fall, så jag är klar med det. Det var kul. Nu sticker jag jätteskönt. Hem. Bra jobbat. Tack så mycket. Ska du flyga iväg nu? Ja, det kan jag göra om du vill. Hej då! Ja, hej då! Men, gott folk. Det var allt för idag. Det var allt för det här avsnittet. Vi hittar en elytra och ger en present till UFO. Tycker jag ändå var ganska trevligt. Sitter ni också så här med knäna uppböjda när ni spelar ibland? Nej, gott folk. Tyckte ni om det här avsnittet och vill se mer, glöm inte att lämna en fet tumme upp, en liten kommentar.
ge mig lite tips och idéer vad som komma skall i Minecraft. Jag vet att det är ett par, tre stycken som frågar efter andra spel än Minecraft, men jag är väldigt tokig i Minecraft. Tack för att ni kollat! Link och subscribe och sådär! Good subscribe på Whippet! Hejdå! Som sagt hos folk, vi ses nästa avsnitt. Ha det bra! Hejdå!